like a lonely underworld, like the shadow of a frozen pearl. Dramatiskt som du ser på filmen. Jag rekommenderar ingen att göra så här, för det är en riktigt stor kamp. Nu är vi ute vid Härnösandskusten. Sjukt väder, men det är sånt där väder som är driven. Det är riktigt svårt att fotografera nu. Jag rekommenderar ingen att göra det här. Det är extrema förhållanden. Nu kan du avvakta på bilen. Men ni ser själv hur det är. Nu kommer en rätt stor våg här. Och så tänker jag inte blurra. Det är snart tid att packa ihop. Ja, man ger sig aldrig heller. Ja, det är sånt här jag är driven för. När det inte kommer något snö, då kommer det ingen vågor heller. Nej. Det är så stråligt. Ja, då kom det här, va? Ja, det sista här är jävligt bra, den här.
idag blev det inte så jävla mycket prata på grund av väder och omständigheterna. Så idag är det extremt väder. Det är sånt här som driver mig till att hålla på med. Man tar många bilder. Det är inte säkert att vi får någon bild överhuvudtaget. Men jag är nästan säker på att jag får en bild. Jag tog ungefär 150 bilder. Och har fått kanske en till två bilder som inte är någon snöflingor eller stänker. Tror jag som jag har sett nu. Sen är det annat när man sitter vid datorn hemma. Så ja, avrunda den här kvällen och gå hem och så får vi försöka njuta av det här tillfället. Men ja, kläderna har på mig vattentäta kläder. Så när jag stod där vid vattnet så får jag bågen över byxorna. De här byxorna är vattentäta så jag blir inte blöt. Så om ska ni göra något liknande som jag har gjort nu så tänk er för. Utrustning och alltihopa. Så ja, det hörs. Lite senare ett annat tillfälle. Hej med er.